Ja, det är alltså de jäklar. Alltså, alltså de är livsfarliga. Tjena. Välkommen till GTA Online. Idag hänger vi här inne i vårt motorcykelhus och folk muckar med våra motorcyklar. På riktigt. På riktigt, kolla vad de gör. De har så här knuffat ut det så att det står mitt i vägen. Alltså vad? Och kolla vår, de flyttar på trehjuling. Alltså det är helt sjukt, de här snubbar, kolla vad jävla bilen. De har puttat på det här, det finns inte ens vad man kan göra så. Jäkla pugg i spelet alltså, astryggt, men lite roligt. Kolla att de flyttar på den snabbt alltså. Filip frågar, släpp in. Vi kan ju vara lite klara och säga det. Vart har honom? Eller så blir det öppna dörren åt honom. Varför ska vi hålla på att säga invite till klubba och så jobbiga? Vi kan schyssta bara släppa in honom. Jaha. Ja men här har vi nöd hörni. Japp. Så kan det gå alltså. Så kan det gå. Vem var det vi släppte in? Var det någon som hade beställt en manlig strippa? Så har vi honom här i alla fall. Om någon beställde Jörgen. Här har vi honom alltså. Okej, det vi ska göra idag i alla fall är att jag frågade i chatten bara vilken motorcykel man kan pimpa så att det ser ut som andra världskriget. Och folk på det FCR heter den va? Här, showroom. Nej, stock. Precis. FCR kan pimpa så att det ser ut som andra världskriget. Så att det är nice. Jag tänker vi borde göra det någon dag så det ser ut som så här pimpa upp det så att det ser cool ut. Men, vad coolt. Man har en motorcykel här också. Men det jag tänker vi ska idag är att varenda motorcykelgäng, inklusive L2 Saint Angels, behöver liksom någonting som sticker ut. Vad är det man behöver som sticker ut? Vad är det man behöver? Kan ni gissa? Vart har vi den? Har vi? Ser vi den? Nej inte. Är det? Vart är det? Det är någonting som saknas i. Det är någonting som saknas. En Faggio Sport saknas. Vad gör man då? Man köper 50 000. Rakt av. Som ingenting. Så att snart har vi... Alltså vad har flyttat ut varandra? Mina motorcyklar! Nej, jag kan inte skriva utropstecken. Alltså... Cyklar. No! Alltså vad händer? Är det inte... Alltså de jäklar! Alltså vad... Alltså de är livsfarliga. De riskerar ju livet. Det här är inte normalt. Det här är inte någonting är fel. Det är inte så här det ska vara. Jag lovar, när folk dör, det är blod överallt. Vi muckar med det här snubbens motstycke. Vem som motstycker det här? Inte muckar med varann. Alltid så är det mina motorcyklar folk som muckar med. Går det så puttar de här i frågan? Ifall nog med personer knuttar kanske. Det är så typ 10 personer knuffar på motorcykeln. Man vet inte ens vad vi gör med livet alltså. Det går inte, kolla de här är såhär lagt i handbromsen. Här har de såhär fixat, de har såhär ställt dem på stöd och grejer. Våra motorcyklar glider runt som aldrig förut. Men nu drar jag. Nu flyr vi alltså. Nu flyr vi. Det är tufft alltså. Det är hårt liv. Ni förstör mina motorcyklar. Cyklar. Gissa vad jag gjorde. Vad jag gjorde. Köpte en Vespa. Alltså jag är så taggad, ni fattar inte hur taggad jag är på en Vespa. Hur många har vi kört den? Vi kanske startar upp i 10 avsnitt med Los Angeles. Oh my god, polen är okej. Vi kollar så att han mår bra. Allt är som det ska. Jäklar alltså. Jag hoppas vi får vår lilla Vespa snart alltså. Jag är taggad, är det någon mer motor? Ja den här var ju spännande. Så här lowrider rims och grejer. Jag kommer ju ligga in i en jäkla varm macka. Jäklar vad god det ser ut alltså. Sitter man och spelar GTA alltså bara. Kommer varma macka och grejer. Your new Faggio Sport is confirmed as being delivered to your garage. Vi har den, vi ska. Jäklar vad fin den är. Vad fin den är, kolla på den här. Yeah, nu kör vi. Vi ska pimpa om den här. Nu är det MTV Cribs fast med Pimp My Ride. Jag vet inte varför det är MTV Cribs, vad det är med något att göra. Armor, full armor. Race brakes, på med bromsar. Motorn, tuta. Clown tuta.
Lampor, xenonlampor. Lost theft, självklart ifall den blir stulen behöver jag en ny. R2K som plåt, respray, vänta lite mer, transmission, turbo. Och det var typ allt man kunde göra. R2K, det är fel vespa. No! Jag köpte fel, vadå fel vespa? Det här heter fel, eller? Den här är ju skitcool, den här är ju snabb. Du ska flagga bort. Men den är gammal. Är gammal och skuttig. Det här är ju riktig P15 vespa. Jag har aldrig hört P15 förut. Men det här, alltså när man är 15 år, man heter typ så här Kalle, Erik. Då är det sån här vespa man köper alltså. Det är liksom klappat klart. Det här är inte färgrobot. Den andra får ju modda. Jaha, men vi får köpa den sen i så fall. Nu blir det ett turbo-mopp här alltså. De som köper moppe, är de som har moppe eller de som har motocross som är coola? Jag har inte förstått mig på det riktigt, aldrig. Wheel-type väntar, min wheel-color, okej. Så vi måste måla om den. Först, snabba fälgare alltså. Snabba fälgare, speedway, det låter snabbt. Det är inte snabbt nog. Här har vi grejer, racer. Racer är snabbt nog alltså. Vad mer har vi för racer? Jag tror racer, jag litar på racer. Eller quarter mile king alltså. Här är coolt, coola namn också. Jag tror det får bli något sånt va. Så köper racer, hur ser de ut? De ser coola ut alltså. Vi köper dem. Eller så kör vi kromfälja. Där snackar vi grejer. Okej, nu är snabba fälgar på. Tires, custom tires. En snabb moppe, kom ihåg. Det är en riktigt snabb moppe här alltså. Och sen så respray. Krom. Nej. Bättre. Guld. Vi måste ha borstat guld. Alltså, det är det bästa någonsin. En guldig moppe. Nej, jag tappade. Okej, vi är tillbaka. Jag råkar tabba över och tryckte på Windows-knappen. Inte lätt alltså. Men en guldig moppe. Vi behöver crew-emblemet. 25 000. Nu är vi redo. Snubben sabba. That's an attractive bike. Vi har en guldig vespa. Kolla på det. Nu händer det alltså. Nu händer det. Vi har en guld vespa. Let's go. Jag är... Vi blir knuffade. Vi blir knuffade. Vad var det där? Vi knuffade iväg alltså. Men nu händer det. Nu händer det grejer. Nu kör vi. Let's roll. Nu kör vi. Det här är coolt alltså. Kolla här, Victor Swee, kolla här. Veva, det här går till. Nej, han vevar oss. Vi ska veva tillbaks. Vevningens mamma kom hem där. Han är snälla, låt oss ställa oss upp. Det gör inte vi. Ställ, kom igen, hoppa upp på ben. Nu kör jag, Victor. Kom, Victor. Yeah. Vi satt då. Okej, vi måste tillbaks till vår vespa. Han snackar skit om vår vespa innan. Ingen muckar med vår guldiga vespa. Vår guldiga vespa är det bästa någonsin, även fast vi inte kan komma på det. Och jäklar, det vevas här alltså. Någon där, Leo. Han parkerade på, okej, kör. Folk vill mucka med vår guldiga vespa. Det är, eller så, sätt på ride information. Då gör vi det. Lead formation, men vi kör väl den då. Okej. Fixat. Gör någon till road captain, okej. Manage MC members. C3PO får bli road captain, Swego blir VP, Rackartobbe blir sergeant at arms, Pizzan blir enforcer. Okej. Soft, nu har vi lite uppe. Health bonus activated, vi rider in en formation. Kolla vad coolt, polisen kan du. Sådär. Okej, alla, gick det bra för alla? Förutom polisen då. Det här känns. Oh my god, vänta, kolla bak. Såg någon vespan eller? Kolla på den. Vi må ha en, nej. Vi må vara döda vad jag ska säga. Men vi må ha en cool vespa. Men det där alltså. Det där, kolla på vad det är. Vad är det där för något? Åh jäklar. Vilken grej. Vilken jäklar. Nej, det här var grejer alltså. Vart är min moppe? Här borta är min moppe. Vi har en moppe alltså. Helt sjuk. Jag är ju bäst på att skriva. Alltså det här är knas. Oh my god. Här kommer
Nej, vespan. Vespan dog. Snubben med vespan toppas i vespan. Det är inte nice alltså. Vart har vi vår, här ligger vår gulliga vespa. Nej gud, därför vi flyger runt alltså. Jag vill bara på vår vespa, jag vill på vår sportvespa. Där är, nej. Vad händer med den? Den bara puffar bort. Vart har vi den? Impounded. Vi stod ju på den. Vi hade inte ens polisen efter oss. Nej, det är jobbiga grejer alltså. Det är jobbiga grejer. Vi ropar in vår gargoyle då. Okej. Okay. Får vi den eller? Jag vet inte. Åh, det är någon som också har en, det är en till. Den här gula vespan var snygg alltså. Den här gula vespan var cool. Kolla här, gul vespa. Men han har ju en sån här liten. Är han pimpad mer än vår? Han har ju sett en grej som sticker ut där bak. Hade vi det? Vi kanske hade det. Man kan inte ta vespan till Benny såhär. Oh my god. Det blir många där. Jag tror inte man kan göra det alltså. Det hade varit coolt om man kunde ta vespan till Benny. Men det är ju Faggio mod, det är den som man kan modda upp mycket alltså. Den ser ju riktigt nice ut. Det är den vi ska skaffa sen. Men det är ju gammal vespa. För vi behöver ju en gammal vespa. Och så behöver vi en ny vespa. Så att vi får skaffa en gammal vespa sen alltså. Idag så gäller det dock. Eller förlåt, kan jag med hitta dem då, Captain? Fixar den det? Har vi RPG så att vi bara kan rensa ur lite där då. Oh my god, det där gick. Det gick inte alls det, det gick precis som det skulle gå. Vi har typ 70 000 poliser här alltså, vi måste dra. Kör. Kom igen. Go. Åh, jag blir skjuta. Det är bara att flyga iväg. Jäklar coolt. Vilket bra sätt att dra iväg alltså. Okej, här då. Vart har vi? Morsak Club Press Manage MC. Members. Vart är det man gör det? Åh, men de är. Så kolla. Vi blev manglade alltså. Manage MC, members, här då. Jaha, alla pros. Vad konstigt. Sådär, är det fixat nu? Nu så. Vad konstigt, vi gjorde det innan. Jag är inte helt efterbliven. Jag är 79% säker på att vi gjorde det. Vart är motorcykeln förresten? Vart är. Har vi blivit av med motorcykeln? Jag tror vi blivit av med motorcykeln. Kan vi ta den här bilen här framme? Det må vara en skruttig bil, men ibland så. Får man ta vad man har att arbeta med liksom. Okej. Okay. Det här är kaos alltså. Det här är kaos, jag lovar. Det är mindre kaos när folk har bilar. Alltså det är mer kaos när folk har motorcyklar. Folk kör hela tiden. Det händer alltid när man har bil också. Men då brukar det vara någon bil som skyddar den från att bli överkörd. Men nu är det bara. Det här är full om kaos alltså. Det här är full om kaos. Kan vi komma till vår sockerfarm alltså? Vi bara till vår sockerfarm. Vi har vår lilla Pegassi, Faggio Sport eller vad det är. Var det Lamborghini i motorcykel? Jag tror det var Pegassi, eller? Det var en Faggio Sport i alla fall. Coola sånt liksom. Okej, vi hoppar. Alltså vi är den bästa bilen i. Ska se. Ska. Vem var det som blev. Men varför funkar det inte? Jaha, okej, man måste trycka på enter, okej. Så där då fattar, man måste trycka på enter alltså. Rackartobbe blir Sarinorms Enforcer. Så där man var visst tvungen att klicka enter. Okej, så där. Okej, nu åker vi, måste ringa Lester alltså, vi har polisen efter oss. Lester, hjälp oss. Det är kaos alltså, det är kaos. Kaos på hög nivå. Kan vi. Nice, okej. Innan vi kollar hur det går på sockerfarm, jag tror det behövs alltså. Jag tror verkligen vi behöver fixa till det så att den behöver mer så här, producera mer. 40 000 och en klick. Alltså gud, det är inte jättebra. Hur mycket kostar uppgraderna här då? Vi måste verkligen uppgradera alltså. Men vår lilla vespa. Jag gillar, jag filar vår vespa. Resupply 75 000, buy upgrades, equipment upgrades. Higher quality equipment. Oh. Den är inte dum. To hire more staff and improve the overall value of your product. Vi tar equipment. Vi väntar. Eller security upgrade. Reduce the likelihood of being raided by the cops or attacked by enemies. Vi borde uppgradera den va? Borde ta de här två. Jag tror inte det var en dum idé alltså. För ni ser, vi gör så här. Jag menar en bricka i 40 000. Det är ju inte jättemycket alls liksom. Mosa Club Manage MC Lead Formation. Vart har vi? Ja, den är på. Det är på. Ja, men vi borde nog uppgradera vår grej alltså. Vi behöver framförallt fixa med supplies. Vi får göra det nästa avsnitt, inte att avsnittet blir för långt. Men vi har en vespa.
Det känns bra. Vi måste köpa en sån där Faggio-mod också, som man kan modda upp och sätta på en massa spel och grejer. Det vore skitcoolt. Hur kör det? Glöm inte att prata om det, så syns det snart. GTA Online.